First day here. Eller, ja, visst blir det första heldag nu blir det ju. Ja. Det är lördag, klockan är 20:08 och vi ska tydligen träna. Fast det ska faktiskt bli kul för att de har faktiskt ett bra gym jämfört med Kreta. Alltså på Kreta, det var typ så här 15 kvadratmeter stort rum med så här ett band, några hantlar, man bara alltså de har typ en så här trappmaskin och alltså de, man kan bänka, alltså det var ändå bra. Ja, de har en massa lösa vikter. Ja. Nej, så det ska faktiskt bli kul. Så det ska vi göra. Kanske klunka en Red Bull innan. Men alltså, we slept like princesses tonight. Let me tell you. Det behövdes, så att säga. Oof, lovely, lovely. Splendid. Över 9 och vi har bockat av gym. Alltså så bra, det blev ändå 45 stabila minuter på gymmet, alltså det är ju mycket jobbigare att träna när man är i ett varmare klimat. Även fall, alltså det är ju inomhus, men bara skönt att man är ju inställd nu på att nu är det varmt och nu är det jobbigt. Men det var skönt att få lite gjort. Nu ska vi duscha av oss lite, göra hudvårdsrutin typ, och slänga på oss bikini, käka lite frukost och sen så gå mot antingen poolen eller stranden. Men jag har inte riktigt bestämt oss. Men grejen är att vid poolen så var det alltså verkligen alltså sängar. Alltså med en sån här sänghimmel. Fett goals. Man kan ju börja där och sen kan man gå till stranden sen. För det är ju så nära så. Det är bara att köra vad man känner för och byta om det är så. Men en bra start på dagen. Alltså vi däckade ju verkligen vid 8:30 igår. Det kändes... Det var tufft. Det var lite svajigt. Men nu är vi pigga och glada. Så det är skönt. Alltså jag har verkligen smörjt in spegeln. Men alltså. Ja. Det är som det. Här har vi today's beach fit. Jag har bara en sån här blusaktig. Som man kan knäppa upp. Det är skönt att ha. Liksom att man lätt kan slänga över. När man känner sig lite trött på solen. Och vill gömma sig lite för att inte få solsting. Och sen så har jag bara en lång vit kjol. Lätt att slänga på. Nu så ska vi ner och leta upp vart frukosten är. Jag är sugen på lite frukt och sådär. Jag är lite svår med frukost. Om det finns yoghurt kan jag också ta det. Stranden. Men sängarna var upptagna, de får man nog vara snabb med att ta. Men det här är ju inte dumt i heller. Så att nu ska vi ligga och pressa. Det är 5 UV-index nu. Men UV:n kommer vara upp i 7. Sen. Så att det är väldigt mycket. Så att man får vara försiktig första soldagen. Så nu kan vi pressa här lite hel kropp. Och sen kan man ju dra upp parasollet, så tänker vi. Så att här ska vi ligga och chilla. Åh, oh, vad skönt. Väldigt skönt.
förra vi var på. Vi tog ju verkligen den första bästa. Och man märkte ju lite på standarden med maten. Det här såg ju jättefint ut faktiskt. Det var ju lite plock där igår. Men det är ju kul att man får lite bättre här. Då vet vi det för nästa gång. Alltså det är inte Daniels. Alltså det är verkligen en militärbutik. Alltså riktigt sussat va. Nu ska jag falla in på en. Alltså vad är det? Det är det mot oss eller? Alltså folk är, jag hoppas inte att det är mot oss. Alltså det är så många bilar som har tutat. Ja, det är jätteskumt. Ja, så att nu har jag på min förlovningsring. Jag kan inte ha den när jag badar och så, men annars så jag får bara så här. Ja, nu ska vi falla in på en supermarket här. Den ser ut att vara lite större än de som var mitt emot oss. Eller? Kanske? Kanske inte? Jo, det var ändå större. Ja, lite fräschare. Vilken söt. Och det här ska jag ha. Och den här. Nu är man nöjd. Vi kör hal. Okej, den köpte du. Jag köpte. Alltså jag går ju på allt sånt här. Alltså det här är då alltså ett ostron som man har en pärla i som man sätter i där och så finns det olika färger. Alltså det är det gulligaste jag har sett. Så den köpte jag. Och vänta, stod det här på? Jag tror det var för färg. Nej, bra. Cute. Sen köpte jag ett sånt här halsband. Very cute. Ah, vad gulligt. Sen så köpte jag en sån här medicinspray. För att nu har jag återigen pillat på örhängen som jag gjorde på Kreta. Så att den är inte glad på mig. Ja. Och sen en sån här SPF som man kan återapplicera. Och det går att spraya över smink. Först gör jag det. Den ska tydligen vara bra så, Ophelia. Så jag bara, okej, vi köper den. Nu där kommer den. Alkohol? No. Red Bull? Yes. Gå till bed klockan 8? Yes. Ingen festresa. Nej. Okej, vi är klara och nu så ska vi ta och kika på taxi. Och så ska vi bege oss mot centrala Larnaca. Och gå runt lite och så strosa, kolla lite butiker vad som finns helt enkelt. Det ska bli jättemysigt. Det första vi gjorde var att skämma ut oss, vi fattar inte vad jag menar. Jag tror det är... mig igen nu. Nej, men, vad sa du nu? Jag skämde ut mig nu igen. Alltså det... Det verkar så här, när de frågade... Det var en gång jag var på ställa och de frågade vad jag vill ha. Jag bara, ja. Det är ju skämma ut sig. Eller? Jag kan inte äta idag. Tjuhu! Vad jag skulle säga. Ja, vi skämde falla ut oss. Vi trodde att de menade att de inte hade bord förrän som 2 timmar. Men det var att bordet gällde till 2 timmar. Man kan inte göra något i 2 timmar. Jag kommer inte vara i 2 timmar. Nej. Men det är alltid så. Jag äter typ 10 minuter. Ja. Typ. Men alltså, det är väl alltid så när man bokar bord. Ja, det är det kanske. Alltså jag tänker att jag ska skära den här. Eller ska jag äta den här? Du har den här kanske för det. Men inte det här en sån kött. Ja. Så vad gör vi? Vi har verkligen såhär Burger King här. Vi borde vara där i Sverige. Men det är fint.
drona i sin vas, en ketchup, masset, mayo, sambal. Dags för lite hal. Vi har ätit mat, ni har hängt med oss ju. Vi har gått i lite butiker och bara strosat runt. Det har varit mysigt har det. Och nu var vi inne på supermarket för att köpa lite snacks och så. Så ostbågar valde jag. Sen har vi köpt påfyllning av Red Bull. Jag har köpt en 50 för jag har redan liksom alltså fått rejält med färg. Ja, det ser inte, men jag har en rejäl linje så jag vill, alltså det är på gränsen till att jag bränt mig. Ja, lite ser ni. Så jag har köpt en 50. Jag hade 30 innan. Det är tydligen deras något sånt här, vad heter det? Independence Day. Så att, mycket var ju öppet men en del var ju också stängt. På grund av detta då. Så typ de större kedjorna, de var ju mer stängda liksom. Men ja, det var kul att gå i lite butiker och äta mat och sådär. Nu så ska vi ta bort vårt smink. Alltså klockan är verkligen 8 och vi är hemma igen. Alltså, how cute are we? Och så är vi trötta. Jag orkar inte. Medan jag håller på här och tar fram Netflix. För vi ska ju kolla givetvis på Dahmer på Netflix. Så störd serie. Alltså det är så sjukt. Och verkligen liksom grovt och verkligen verkligt. Alltså att ja. I alla fall. Medan jag håller på att sätta på det så kan jag berätta om min biggest flex jag har hört idag. Som jag kan skryta om nu. Det är att vår taxichaufför som nu är vår buddy, älskar George. Vi har åkt med honom nu 2 gånger idag. Och han vill åka med oss flera gånger minst. Han vill, han vill ta oss till Ayia Napa. Han, när vi åkte med honom första gången så frågade han ifall det var i slutet på vår resa. Men vi kom ju igår. Vi bara nej, vi kom igår. Han bara jaha, det ser ju ut på dig som att du har varit här och solat för att först, eller varit här ett tag. För att först så är man helt blek och då vet man att de har precis kommit. Och sen så blir de röda och sen får de färgen de vill ha. Och du har ju färgen man vill ha. Och jag bara, nej men säger du det George? Så jag bara thanks. Jag är nöjd. Fast jag är faktiskt tjuv. Solat. Han bara sa är det din färg eller är det någonting annat? Du bara, det är min färg. Det är som i summer. Ja men vadå frågade han? Eller så här? Han bara sa is it natural? Oj, frågade om det hörde jag inte. Om han menar om det var smink eller så här. Jaha. Summer in Sweden. Summer in Sweden, sa jag. Okej, nu är det avsnitt 3. Oj då. Someone's pregnant. Mitt öra har ju mått bättre, så att säga. Jag fick en liten kula vid hålet för att jag hade suttit och pillat och det blev infekterat. Och den sprängde jag. Sprängde! Flödde väldigt mycket. Men, nog om det. Vi har haft en jättetroligt idag. Och vi ser fram emot morgondagen. Vi har inte bränt oss så mycket, så det är skönt. Då kan vi fortsätta sola på. Det är så drygt om man liksom bränner sig första dagen. För då är det kört resten av resan. Men, jag tänkte ta och avsluta. Ni får ta och gilla videon om ni tyckte om den. Så hörs vi helt enkelt i nästa vlogg. Hejdå!